Ja, då släpper vi i de bästa starten. Det är väl Peter Blomqvist, men så ska han överleva också med sin lilla Opel-korsa där. För på insidan så är det ju Peter Johansson. Men det är Blomqvist som går upp ledningen då för Johansson, Marcus Gustafsson då, som inte kunde vara med i första omgången. Passerar Fredrik Gunnestrand. Gunnestrand nere på en fjärde, men det är Blomqvist då upp i ledningen. Så är det Peter Johansson som har gått på en andra plats. Marcus Gustafsson, vad kan han hitta på sin tredje plats? Han måste ju ha en 7 poäng här nu för att kunna ta sig till final. Han måste upp och klättra, Marcus Gustafsson ifrån Hällevadsholm. Ja, nu behöver han att passera Peter Johansson om han ska ha en chans då. Marcus Gustafsson, men det är ju 2 stycken riktigt duktiga chaufförer framför honom också. Det är inte bara att köra om. Ligger där bakom tre platser, flyttar han ut lite då Peter Johansson. Men kan inte hjälpa sig. Han håller fortsatt tredje platsen. Blomqvist då i ledningen i denna lilla självmordsbil där bakom. Blomqvist som hade den andra platsen. Här kommer attacken på tredje platsen. Gustafsson kommer på insidan. Peter Johansson nere till tredje. Ja, Marcus Gustafsson. Sista varvet nu. Nu finns det då ett litet hopp att du kan... Men då måste du stå på något otroligt för att köra i kappen. Peter Blomqvist är framme. Är uppe på en andra plats nu då Gustafsson. Och nu är det inga fingrar emellan, utan nu är det full attack där på Gustafsson. Kommer ner och jag tror att det är tyvärr för långt. För nu kommer Peter Johansson på en attack där också. Gustafsson håller det. Då kommer Johansson tillbaka på innerkanten. Johansson upp på en andra plats, då kommer Gustafsson tillbaka då på insidan, men det är väl Johansson som tar andra platsen för Gustafsson. Gunnestrand.